på scenen först av alla se, ska vi se om jag läser in till, vad står det? Alkholm. Olle Alkholm, är du här? Olle Alkholm. Välkommen upp på scenen. Du jobbar i den här nya gemensamma framtidskyrkan. Och sen Lasse Svensson. Det är där gött att ha en Svensson på scen. Lasse, han jobbar ju också i den här nya gemensamma framtidskyrkan. Och så har vi Ida Henneral. Du jobbar i något annat som hette, ja, du har något krångligt latinskt namn, ekumenika eller något sånt där. Jättekul att du också ville komma. Och då skulle ni kunna få sitta här i de här stolarna, Lasse, om du sätter dig där borta. Och sen får ni ta en mikrofon i handen. Först av allt så måste jag bara få säga att jag är så glad att ni är våra ledare. Och det säger jag inte för att alla de här är här. Men jag tror att vi är flera som känner oss väldigt glada över att ni är våra ledare. Och vi är så glada för att få umgås med er så här. Och liksom lite mer lära känna er nu. Så. Ja, jag är jätteövertygad om att nästa gång vi träffas så behöver jag inte läsa innantill på lappen vad ni heter, utan då kanske jag har lärt mig det hela. Jag stakar mig lite på ditt namn, Olle. Tyckte du det var pinsamt eller? Det gör inget. Det kanske, kanske fler som har gjort. Heter ekumenier också. Ja, vad heter det för något? Ekumenia. Vad är det för något? Det är barn- och ungdomsorganisationen. Ja, ja, men vi ska inte ta det nu, utan vi får ta det sen. Men det var några andra grejer, men ekumenia heter det. Bra, och det är latin och betyder säkert något jättefint, tror jag. Ida, var det inte några grejer vi skulle plocka fram, några frågor som vi skulle Linda. Ha här? Ida heter ju inte du, utan det heter Linda. Tänk om jag hade läst innan till på lappen så hade jag ju sagt rätt. Vad pinsamt det där är när man sitter så här på scen, en massa människor där och så skrattar de åt. Jag tror vi tar första frågan helt enkelt. Ja, det är din tur. Ja. Ida, nej, Linda, förlåt. Vi har en första fråga till er, vi vill gärna lära känna er lite mera. Vi har ju de här fyra ledorden här borta som vi har ägnat oss åt en del. Följa, möta, lära, tjäna. Fyra ord. Och här har vi tre ledare, men egentligen är ni ju fyra. För vi saknar Sofia som är sjuk. Så vi tänkte så här att den första frågan till er får bli: vem är vem utav er? Och nu kan det liksom bara vara en person som är ett ord. Så att nu får ni liksom slåss om vem som är vilket mest. Och så får väl Sofia kanske det som blir över. Vi får se. Brukar vara så. Men ni får helt enkelt börja resonera ihop er lite här då. Mm. Vi kan lägga ut på Facebook vilket ord Sofia får då. Ja, just det. Ja, vad säger ni? Ja, alltså följa. Följa, möta, lära, tjäna. Om du inte kan de här orden. Nej, jag kan. Jag skulle bara försöka koppla ihop. Vad sen känner du i det? Alltså fördelen med de här orden är ju att man är ju lite allt möjligt av dem. Ja. Eller man vill i alla fall vara lite av alla. Det är väl typiskt det där, att man liksom ska vara lite av allt. Men nu får ni bestämma er någonting som ni är mer än något annat. Ja, men då hugger jag på nummer tre, lära. Och jag känner ju för många saker i och för sig, alltså, men jag känner ju väldigt starkt för vår temagrupp som handlar om bildning och lärande. Att du vill lära dig lite mer kanske? Absolut. För att växa in i jobbet. Och jag hade ju en lärare en gång som sa det här, att man lär så länge man har elever. Just det. Men vi har församlingar. Ja, precis. Och jag kommer ihåg det där. Det betyder mycket för mig. Och läsandet och skrivandet och det här att aldrig vara färdig och vara medveten om det betyder mycket för mig. Jag tar lära. Ja, men då hugger jag tjäna. Det gäller att vara snabb nu. Ja. Du vill tjäna mycket. Jag vill tjäna många. Mycket bra svar. Ja, Lasse.
Lasse. Ja, är du och Sofia Lasse, kvar nu? Jag får nog säga då att eftersom jag tog nog möta. För det håller jag på med mycket tycker jag. Ja. Möter människor men också sitter en hel del möten får väl säga också. Men i möta tror jag. Mm. Tänk om du hade sett den där bilen som du mötte där på parkgatan. Ja, precis. Det hade varit. Men då hade du inte fått en fin berättelse till Nej, den predikan. Nej, då börjat den här predikan. Är det första gången du berättade det? Nej, jag har haft den på berättat om den här på en julkonsert en gång. Jag tycker den håller för minst två gånger så du kan nog säga en gång till någonstans. Okay. Mm. Vi lovar att inte berätta att vi redan har hört den också då. Nu har vi kommit till en punkt där vi ska försöka få med folket som sitter här och hänga på det här. Va? De här orden, vilket ord var det Sofia skulle få förresten? Hon får känna. Nej, följa. Nej, följa måste det vara. Ja, hon får följa. Ja. Hon får följa med på nästa vinterkonferens helt enkelt. Det väldigt bra. Det låter jättebra. Men vi skulle ju få med publiken. Ja, för vi tänkte nu då att vi ska se vilket av de här orden som vi som kyrka mest identifierar oss med. Så att fundera över vilket ord du är mest här då. Så tänkte vi göra en liten statistisk undersökning väldigt snabbt. För att se om det är åt något håll vi liksom väger över så som kyrka. Får vi be de sju utsedda rösträknarna komma fram? Nej, vi hoppar över dem. Vi testar. Man står upp helt enkelt bara på det ord som man känner mest igen sig i. Är det inte smart att vi tar dem i ordning som de står då? Ja. Ska du säga dem så blir det rätt sagt. Ja. Hur många har vi på följa? Varsågod och stå upp. Så är vi ljuset mot oss här. Ja. Yes, vi räknar lite snabbt. Det blev 22. Bra. Då tar vi möta. Oj, oj, oj. Vi är bra på att mötas. Och det har vi märkt under den här konferensen. Lära. Ja men schysst, vi har lite lärare här ibland oss också. Och tjäna. Ja. Det var många tjäna. Ja men det sa ju du Ida, tjäna många. Och här var det ganska många som ville tjäna. Jag tycker det var spännande att det var sån spridning på det. Absolut. Och väldigt bra, eller hur? Dessutom vet ju ni nu då vem ni liksom ska känna er väldigt bundis med från och med nu. Så, vem man ska prata förtroligt med när det verkligen, nu har vårat ämne liksom kommit undan. Så. Jag tänkte på en sak när jag sa Ida till dig. Det här med namnfrågan är ju viktigt. Säger man fel namn så blir det ju våldsamt fel. Ja, det är sant. Och den här nya kyrkan, den har ju inte rätt namn ännu. Nej. Vi säger Nej. Fel hela tiden helt enkelt. Ja, och de som sitter och bestämmer i den här nya kyrkan och de som är med i ungdomsrörelsen, ekumenia och allt annat, de säger ju inte vad de tycker. Nej, det gör vi ju mest hela tiden tycker jag. Eller vad säger ni? Nej, men vad spännande. För vi tänkte nämligen att vi skulle göra så här ikväll. Att det här gäller bara ikväll. Och ni måste bara tycka det här ikväll. Ni får tycka så imorgon, men ni behöver inte tycka så imorgon. Och framförallt behöver ni inte tycka så på kyrkokonferensen. Men just ikväll, Ida, vad är ditt namn på nya kyrkan? Det är lite självklart för min del. För mig är det Ekumeniakyrkan. Tänk att det var ju precis som du sa. Lite självklart för din del. Men en liten motivering vill vi ändå ha då. Ja men absolut. Ekumenia har funnits sedan 2008. Vi är nu en ganska etablerad rörelse i Sverige i vissa kretsar i alla fall. Vi vill gärna bli mer etablerade i andra kretsar också. Vi har en fantastisk verksamhet som vi vill inspirera kyrkan till att ta efter och till att göra någonting ytterligare. Så därför ser vi som skulle vara ett väldigt bra namn att heta Ekumeniakyrkan. 2008 sa du. Känner du till att 1878 då bildade Svenska Missionsförbundet? Och ingen säger att vi har funnits sedan 1878, det namnet ska vi ha. Så det där med åldern, det kanske inte riktigt är den enda saken. Men en ungdomsrörelse ska ju vara lite yngre så det är ju helt i sin ordning. Jättebra. Men det här med att det ska heta Ekumeniakyrkan, det tror nej, att det... men det, nu måste vi få höra de andra. Ja, det tror jag inte Lasse ställer upp och inte Olle heller. Nej. Olle, vad säger du? Det som är spännande just nu det är ju att vi för ju en del samtal med andra kyrkor och samfund i det här landet och med ekumeniska organisationer i Sverige och i andra länder för att stämma av och testa lite olika namnförslag, tankar. Så andra kyrkor ska tala om vad vi ska heta? Lasse och Sofia och jag hade ju en tanke och en dröm att vi skulle få kyrkostyrelsen i december att fatta ett beslut att
att vi tar den här frågan i konferensen 2013. Men nu är det inte så, ikväll det gäller. Nu var de ju inte bara så för ikväll. Nu var de ju inte så lättlurade, utan de sa så här att det tar vi ställning till när vi vet vilket förslag vi har att komma med. Är det ditt namn? Ja, det, alltså, det tar vi ställning till när vi då, vet. Då måste vi hitta en bra förkortning, för det var alldeles för långt. Men om jag pressar det lite grann då. Kläm till ett namn. Vi väntar ju på att någon ska säga ett namn. Tänk om det är så bra så att någon nappar på det och det blir jättemånga. En hel folkrörelse av det. Förenade kyrkan i Sverige. Förenade kyrkan i Sverige, Lasse, köper du det? Alltså, beslutar vi 2013 så kan jag köpa nästan vad som helst. Men har du något att sälja då? Alltså, det vill säga, ja. Det är bara för ikväll. Ska du inte fråga om jag köper det då? Det är väl jag som ställer frågorna, men, det, men jag håller med dig. Jag köper den frågan. Köper du det? Nej, det är jag inte alls säker på. Så Lasse, ett favoritnamn just för dagen? Ja. Du sitter säkert som kyrkoledare, så du kan säga vad du vill. Ja, precis. Så jag tror, för mig är det verkligen så där att det skiftar tyvärr väldigt mycket. Jag skulle önska att det var så att man kände att det här är namnet som vi verkligen ska ha, som vi kommer samlas kring och av. Men jag tror att vi får välja ett namn och köra på det. Och jag kan tänka mig att Olle, det Olle sa. Förenade kyrkan i Sverige. Ja, jag hade också redan glömt det, men det hade kunnat vara bra, absolut. Jag kan tänka mig att använda något led ur det namn vi har nu och kanske heta gemensam kyrka eller sånt där. Gemensam kyrka, förenade kyrkan och ekumenakyrkan, är det vi har på förslag här? Ja, tydligen. Men då gör vi en liten gallup här igen då, tänker jag. Alltså bara för ikväll, ni behöver inte stå för detta ens vid frukost imorgon. Och idag då så är det just bara de här tre namnalternativen vi har att välja på. Det är alltså Förenade kyrkan i Sverige, Ekumeniakyrkan och gemensam kyrka. Bra, nej. Jag kan ändra mig om du vill. Ja, en snabb ändring och bra. Nej, men då kör vi på gemensam kyrka. Ja. Okej. Okay. Är vi alla redo för en ny liten undersökning? Yes, vi startar med förslaget Ekumeniakyrkan. Stå upp om du röstar på Ekumeniakyrkan. Ja, vi ser hur många som står upp nu. Bra, då tar vi nästa förslag som är Förenade kyrkor i Sverige. Eller Förenade kyrkan kanske. Ja, lite lägre tror jag än Ekumeniakyrkan där. Och så har vi gemensamma kyrkan som sista alternativ. Ja, men se där, det är en del som köper det alternativet också. Ja, alltså i dagsläget ligger du väldigt bra till i det. Ja, det visste. Vad var det vi kom fram till? Var det gemensamma förenade Ekumeniakyrkan? Ja, men jag tror det. Jag tror att det var tycker det. Tycker jag ett förslag som måste gå hem. Ja, men det tror jag också. Som väldigt mycket bokstäver som förkortar det. Så att förkortningen i sig kan ju bli kul. Någon som är snabb på bokstäver kan ju fundera ut här under tiden vad förkortningen blir. Och så blir ju det ett eget ord i sig. Ja. Men nu är det ju så att kyrkokonferensen är i maj. Och då har vi glömt det här. Ja. Så då får vi se vad som händer. Och vad spännande det ska bli. Innan det ska vi koppla av lite grann, va? Eller? Ja, men precis. Vi tänkte att den allra sista frågan nu, för vi vill ju gärna också liksom följa er jämt och gärna hem och gärna veta vad ni gör när inte vi är med och sådär, tänker vi. Kommer in i köket. Det är då ni följer oss på Twitter. Ja, så att vi tänkte bara att vi som en sista snabb fråga frågar, vad gör ni när ni slipper oss? Vad gör ni när ni slappar? Vad får er att slappna av liksom? Någonting. Snabbt, varsågod. Det verkar som Lasse tänker slappna av först. Varsågod. Då går jag gärna en lång promenad och så läser jag en bok som gärna får vara tjock. När du promenerar läser du alltså? Ja, det har faktiskt hänt, men det blev inte så bra, så det har slutat med. Du kan ju lägga ut en filmsnutt på YouTube eller något sånt. Det skulle vara spännande. Nej, det kommer jag inte att göra.
Då fjällvandrar jag. Härligt. Det gör inte jag. Jag spelar gitarr och sjunger på ålderdomshem. Ja. Just det. Kan man också göra när man slipper oss. Härligt tycker jag. Eftersom jag är några årgångar äldre än du, Lasse, så kanske när jag är på hemmet så kommer du och sjunger för mig. Får jag önska något då? Ja, det kan du göra. Vi tackar er så jättemycket med en stor applåd.